kunna driva organbevarande behandling så har man i lagförslagen sagt att det ska vara 3 stycken förutsättningar som ska vara uppfyllda. Och det handlar om att 1. Behandlingen ska inte kunna anstå till efter patienten är dödförklarad. Och 2. Den ska inte innebära mer än ringa smärta eller skada för den möjliga donatorn. Och 3. Den ska inte hindra några insatser för patientens egen skull. Och där menar man palliation, det vill säga lindring med smärtstillande och ångestdämpande läkemedel. Men då ska man också tillägga att patienterna som vi talar om i de allra flesta fall är djupt medvetslösa och kan inte reagera på smärta eller uppleva någon ångest. Om det framkommer att patienten, den möjliga donatorn, inte vill donera organ, då avbryter man förstås den organbevarande behandlingen omgående. Det har funnits en osäkerhet inom hälso- och sjukvården om lagtolkningen tidigare, just angående det här tidsfönstret från att man har gjort bedömningen att patientens liv inte går att rädda till den tidpunkten då patienten dödförklaras. Den tid som man kan bedriva organbevarande behandling har man i lagrådsremissen då satt till 72 timmar från den tidpunkt då man har bedömt att patientens liv inte står att rädda. Och den bedömningen eller det beslutet tas av minst 2 stycken legitimerade läkare. Det är också viktigt att poängtera att när man har kommit till den tidpunkten i intensivvård då man tar ett beslut om att patientens liv inte går att rädda, då övergår vården i palliativ, alltså lindrande behandling, och patienten kommer att avlida. Men i den processen så tar vi också ställning till om patienten vill donera organ. Men själva organdonationsfrågan kommer inte påverka utgången för patienten. Patienten kommer att avlida. Det är viktigt att förstå att den organbevarande behandlingen inte är någon ny eller särskild behandling, utan det handlar om samma behandling som patienten har haft som måste fortsätta ett tag för att vi i sjukvården ska varsamt hinna utreda donationsviljan hos patienten. Att närstående ska hinna både förstå och acceptera det faktum att patientens liv inte går att rädda. Och vi måste också hinna utreda om organen är möjliga att transplantera. Och då behövs det en liten tidsrymd för att göra det. Och det är så väldigt viktigt att man sätter det på pränt i författningstext. Att det är så man måste göra. För det har rått oklarheter om detta.